Jag ska skriva en ekvation som har lösningen x lika med 8. och då kan man göra så här. Man kan ha ett litet kladdpapper. Det får vara min, min högra sida här och sedan så här till vänster så skriver jag min ekvation. Och Jag kan tänka mig att jag har 2 multiplicerat med ett okänt x och eftersom då x är 8 så får jag alltså 2 gånger 8 och sen kan vi ta minus 3, så då tar jag minus 3 på den här sidan. Och 2 gånger 8 det är ju 16. Så jag har 16 här minus 3. Och det är lika med 13. Så då sätter jag in då likhetstecknet. Och så sätter jag in vad det här blir lika med. Alltså 13. Så om jag skulle lösa den här ekvationen. Så sätter jag in 8 här. 2 gånger 8. 16 minus 3 är 13. Så om jag löser ekvationen så får jag fram här att x är lika med 13. Så här har jag en ekvation som har lösningen x lika med 8.